tack för det. Härliga känslor på innerplanen just nu. Härliga känslor i studion också. Du fick alldeles nyss ta emot lite pussar och kramar från supportrar också, Niklas Westberg. Din känsla vill vi såklart veta mer om. Ja, den är obeskrivlig. Det är fantastiskt härligt att kunna avgöra till slut. Vi har haft några chanser på oss nu här på de senaste 4-5 matcherna, men har inte riktigt gått vägen. Det kändes lite så idag igen att det inte skulle gå vägen. Vi gör ingen bra första halvlek och sen så lyckas vi få in ett sent mål och ett ännu senare mål, och då är det bara ja, fantastiskt. Anders, om Norrköpings insats idag och ja, hela säsongen. Ja, man måste ta, nu idag måste ta det över hela säsongen, och jag tycker Norrköping är välförtjänta seger eller vad det nu blir. Men man har kvalificerat sig till Allsvenskan, och det gör man genom en säsong där man har spelat väldigt bra fotboll och roat publiken och gjort mycket mål, och det är bara absolut att ha hackat lite, och där kan man ha överseende med. Kapten Daniel Bamberg ska vi också lyssna till. Han står ner vid Marcus Dinér. Ja, det är ett tumult och det är ganska hög ljudvolym lite längre bortanför här, även om de fansen inte är jättemånga, men de är högljudda. Och Niklas, det var Kristoffer Nyman som till sist fick avgöra hans andra inhopp och andra mål. Vad säger du om hans insatser? Nej, det är jättekul för Totte att få komma in och avgöra en sån här match. Han har otrolig potential att kunna bli en riktigt bra fotbollsspelare. Han fick komma in här i somras och avgöra en match åt, och sen skadade han sig efter det och har varit skadad sedan dess och har precis börjat träna. Fick han komma med i truppen nu och när vi har haft lite skador på andra spelare så får avgöra så här. Det är nog härligt för en 17-åring att avsluta sånt. Blivande Inzaghi eller? Ja, precis. Det var ett riktigt Inzaghi-mål. Varför tar ni er upp till Allsvenskan i år enligt dig? Nej, jag tror att man har gjort rätt rekrytering av spelare inför den här säsongen. Tittat mer på karaktärsspelare kanske och lite billigare lösningar. Framförallt att kunna få upp ett bra lag som jobbar för varandra. Sen har vi inte haft några riktiga svackor egentligen förrän nu på slutet lite och kunna hålla en jämn nivå under hela säsongen. Och har förlorat någon match här och där och sen kunna vinna igen och hela tiden trott på den spelare vi har. Och nu gav det utdelning till slut, men det var ju nära att det inte gick hela vägen. Men nu gjorde det i alla fall. Och nu kan du slappna av lite grann. Ja, absolut. Och vi ska be oss in till ett avslappnat men ändå ganska hög tumult hos Marcus Dinér. Fler intervjuer på gång. Och du har ju snackat mycket, ja det är härliga känslor där borta, det har snackat mycket om att nu laddar man och försöker rusta lite långsiktigt i Norrköping, och det känns ändå som att fansen någonstans har varit lite mer tålmodiga. Hur har du upplevt stödet ni har haft under säsongen? Nej, det har varit ett fantastiskt stöd under hela säsongen egentligen, och det är min första säsong så jag vet inte riktigt hur de har varit innan, men de har ju följt med på bortamatcherna som idag, även fast de, jag vet inte hur många de är, men de hörs i alla fall och ger oss ett otroligt stöd och har egentligen aldrig buat ut oss på hemmaplan heller riktigt. Det har varit kanske någon match där, men annars har de alltid varit, även när vi har legat under och supportat oss och kämpat för oss och även efter matcherna stått kvar och liksom tackat oss och så att utan dem så skulle vi inte vara här där vi är idag. Jag tror det är en stor anledning för att förra åren har varit lite kärvt och man har varit lite kritiska ganska snabbt, för man har en historia som är framgångsrik, så nu har man slutit upp kring laget. Jag tror det är en stor del i framgången också. Målsättningen har ju varit att ta sig till Allsvenskan 2012. Men nu tog ni er där dit lite tidigare. Vad har det betytt att ni faktiskt haft lite längre framförhållning? Har ni känt lite lugnare i det, eller hur har det varit? Jag tror det har varit bra för IFK som klubb och stad att kanske ha en lite lägre målsättning. Det har hela tiden varit att man ska gå upp direkt hela tiden, som ska man bli topplag i Allsvenskan. Om man kollar på lite längre sikt, och jag tror det är bra för klubben och det är bra för spelarna också. Känner lite lugnare. Det får liksom ta den tiden tar, men nu har vi gått upp ett år tidigare, så det är bara att hurra för det. Och här ser vi stämningen i omklädningsrummet. Jag kan tänka mig att Niklas helst skulle vilja gå in, men beskriv lite grann stämningen i laget. Hur har det varit den här säsongen? Det är lite livat här i studion också just nu. Vi har en hel del fans runt omkring oss. Tror du, kan du beskriva hur det är ganska rörigt här just nu? Jag tror vi gör så här att vi kollar på matchen en gång till. Ja, så här ser det ut hos oss just nu. Vi har fått sällskap, om man säger så, från såväl fans och lite vakter alldeles nyss. Vi har skickat iväg Niklas Westberg in i omklädningsrummet så han ska få fira med sina lagkamrater. Men Anders, ja. Fantastisk stämning här. Ja, det är det. Och de har ju varit så nära länge nu. Det är klart att det har varit jobbigt de sista veckorna för Norrköping-fans. Men nu är man egentligen där. Och precis som Jan Berget säger, och det är en klubb som är rustad för det. Om man jämför till exempel med Ängelholm så är det två skilda världar. Det är klart att de är mer redo för det här än kanske något annat lag i Superettan.
Och några som också hoppas att kunna vara redo inom kort, det är ju Syrianska i Södertälje. Vi går dit för en liten rapport.